Tjena allihopa och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Det här är min första vlogg tänkte jag ge mig på. Sjukt spännande, väldigt roligt att bara få testa på och se hur det blir helt enkelt. Tanken är att imorgon åker jag till Göteborg med mina polare. Vi ska åka och titta på en kille som heter Steven Lynch. Det är så att vi är framme i Göteborg, vi har gjort oss i ordning, vi har varit och käkat. Vi ska precis ut, vi ska gå till Lorensbergsteatern och kolla på Steven Lynch. Så att, hoppas ni gillar den här videon och glöm inte lämna en like. Tack så jättemycket och ha en riktigt bra kväll. Tack så jättemycket allihopa som har valt att kika på filmen. Det blev inte så jättemycket vlogg av det hela. Det blev lite mer, vad kallar man det, video cinematic av det hela. Men jag tycker det är fruktansvärt kul att göra såna här filmer. Och jag hoppas att ni uppskattar det också. Fick ni se lite vad som hände våran lördag. Och det blev ganska sent. Vi gick och la oss. Fortfarande ganska trött, så nu tänker jag vara vuxen och gå och lägga mig fast klockan bara är 10:30. Så att jag hoppas som sagt att ni tycker om denna videon. Glöm inte att lämna en tumme upp och prenumerera om ni är nya. Och all kärlek till er. Vi är snart uppe i 7000 prenumeranter. Helt jäkla underbart. Jag hoppas ni har en riktigt bra dag och en bra kväll, så hörs vi i nästa video. Ha det!